Jag heter Caroline Fonsett. Jag är 20 år gammal och bor här i Härsrud, där jag även är kontaktperson för Centerpartiet, och det är jag även i Torsvik. Här i Torsvik vill vi bygga över Torsviksdiket för att skapa en härligare entré till Lidingö och utveckla småstadskänslan. Vi vill gärna höra hur du tycker att vi kan förbättra Härsrud och Torsvik. Så har du förslag eller idéer och tankar, så får du gärna höra av.